David, har du införskaffat något rött och trendigt? Nej, dåligt med rött faktiskt. Det är det? Ja. Jag jobbar mycket i gråskala. Brunt, mörkblått och grått. Jag såg att, hade du nya sneakers eller hade du bara torkat av dem? Nej, de är nya faktiskt. De är nya? Ja. Vad var det för färg? Mörkblått. Månresan, det handlar om att jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet, allt jag äger och Blocket för att bygga på den här drömmen. Hur är det för dig imorgon med barn och jag tänker om man skulle ses lite tidigare? Tidigare än... Jag 9? Ju, jag är här 7. Men är, ja, du är här då? Ja. Jag funderar på om vi ska ses 7:30 på Saturnus. Sure. Det är det vi behöver göra imorgon. Vi ska diskutera rollen. Mm. Alltså, okay. Alltså rollförslaget som jag har till dig på vad du ska göra. Mm. Ja, avsnitt nummer 101 utav Månresan och mitt namn är Mattias Grönborg. Och det var vår eminenta praktikant Linda som jag precis hade ett möte med och vi håller på att titta lite grann på en rollbeskrivning. Jag ska ge Linda ett förslag på en roll helt enkelt som hon skulle kunna axla till hösten här. Så vi ska diskutera fram den, se om den passar henne helt enkelt. Och sen så sitter jag också just nu och går igenom många ansökningar. Det är ju projektledarrollen och sen så är det ju vd-assistentrollen som vi primärt tittar på att tillsätta och sen så har jag också ett möte i eftermiddagen, spontan ansökan på en väldigt duktig copywriter som kommer komma hit. Också väldigt lockad att plocka in någon person som är riktigt duktig på att jobba med text och så lite grann hjälpa oss att höja den, ska man säga, konceptuella nivån kring våra copyleveranser. Ja. Vad ska man säga? Det är ständigt funderande över vad kommer först egentligen? Hönan eller ägget? Så vi får se var vi landar någonstans. Det handlar ju väldigt mycket om att också hitta rätt människor, tycker jag. Så är det alltid när man sitter och funderar på det, vad ska man säga, entreprenöriella perspektivet. Alltså jag jobbar ju väldigt mycket, titta 3 månader framåt. Det är inte så mycket längre horisont jag har i det operativa. Sen så, David har ju tidigare visat Månresan, klippt in det som vi har på väggen. Liksom hur vårat mission eller vårt mål ser ut de närmaste åren. Fram till närmaste åren 2026. Det är ett ganska långt mål. Det finns ett långt mål, det jag vill komma till. Men i det entreprenöriella perspektivet, självfinansierat, så jobbar jag mycket i det 3-månadersperspektivet. Och då kan det också kännas väldigt långt fram att titta på hösten nu. Fast det är ju, hösten kommer ju snart. Vad är det nu? Det är 8 maj, så är juni, juli, augusti så är vi där. Så, ja. Det går fort. Det är en snabb sport, entreprenörskapet. Många tror att det är schack, men det är det inte. Det är mer en boxningsmatch. Och man behöver både ducka, jabba och hooka emellanåt. Jag har haft lite kontakt här med Niklas Karlsson på Founders Alliance. Vi kommer ju dra igång ett litet samarbete med dem. Niklas tycker att vi ska jobba med att involvera en del av entreprenörer som han känner, vilket jag tycker är jättekul. Jag och Niklas har haft en lunch och verkligen funnit varandra. Vi har exakt samma värderingar när det kommer till entreprenörskapet. Vi pratar mycket om slow cash bland annat och han vill gärna hjälpa till och bidra till att skapa ännu mer intressant innehåll kring entreprenörsresan. Så jag ska börja regelbundet träffa entreprenörer och fått en lista på lite exempel.
Så att det som kommer hända då, David, är att vi kommer åka till, vi kan gå, det är norrsken, det ligger här nere 28 maj. Då har Founders Alliance ett event där vi kommer att egentligen intervjua någon och just prata om entreprenörskap och entreprenörsresan. Så jag tänkte det kunde vara ett spännande sätt att för dig som tittar på Månresan att också få ännu fler perspektiv på entreprenörskapet. Så kan det gå. Så kan det gå. Bubbelvatten, det måste man ha. Kommer du med din surfmugg? Ja, precis. Det är något speciellt? Ja, den är... Det är havsvatten i den där, eller? Ja, precis. Det är ju... Havsvatten den har ju en massa sån här specialeffekter här då. Så att... Ja. Det är en sån riktig kampa-kampa-mugg. Ja. Länge kylning och bra värmehållning och allt sånt. Smakar precis som Tore gör. Ja, precis. Lite salt, lite barr, lite kotta. Tore Stenstrand. Det är bra. Fia sitter och gör ett HubSpot-prov. Därför hittar jag inte henne. Kollar du vår. Går det bra? Hur många frågor är det? 75. Hur många är det då? 44. Kämpa. Jag har hållit på i en och en halv timme. Kämpa? Ja. Det är dålig luft du har här inne. Lite så. Försöka... Jag ska fläkta in lite åt dig. Tack. Det är därför det går så långsamt också. Nu är det bra, va? Mycket bra. Det är bra. Ska jag ha den här? Du menar att det kommer funka bra då? Ja. Du har bara en tagning nu då, du vet va? Mm. Nu blinkar det. Ska du det? Den brukar lysa grönt nämligen. Den här är den bästa de haft. Den är fan bättre än den här ananasen som de hade förra året. Alltså jag kanske är konstig, men jag gillade skumtomte. Ja, jag tror inte jag provade den. Nej. Vi gillade den. Det var inte så många andra som gillade den. Nej. Den var så himla. Skumtomten, David. Ja. Är vi live nu eller? Ligger vi live? Ja. Härligt. Välkommen till Månresan, avsnitt 101. Och ja... Ska man säga, festdimmorna efter avsnitt 100 har precis lagt sig och ur de ångorna, eller dimmorna, så kommer du, Anna-Sofia Jonsson, a.k.a. Fia som vi kallar dig. När får man kalla dig Fia? När vad går brytpunkten? Fia är nog det man får säga från början. Ja. Det är snarare att det finns en brytpunkt där man får säga Anna-Sofia och då måste man nog vara väldigt, väldigt arg. Ah, okay, ja. Eller väldigt formell i form typ så här att... Eller typ min lärare från trean. Precis. Eller valet av e-postadressen. Ja, precis. Okay, det var ungefär sista gången jag sa Anna-Sofia då när vi skapade den e-postadressen kan man säga. Förmodligen, ja. Ja, vi... Tackar dig jättemycket för att du har valt att kliva ombord på Månresan och önskar dig varmt välkommen. Första veckan, det är tisdag, vi körde lite onboarding igår. Och idag så har du egentligen suttit och kämpat med HubSpot-certifieringar. Yes. Eller hur? Yes. Och du klarar den? Eller? Yeah, första försöket. Din roll här är ju att framförallt att du ska... jobbat tillsammans med Carl. Titeln är ju
junior inbound marketing consultant. Och vi har ju ett fokus där vi, Carl kanske mer strategiskt, jobbar mer med analyser och du kommer bli mer hands-on. Precis. Egentligen. Så det kommer bli spännande. Vi har ju ett litet sånt, alltså det är ju en välkomstblomma, det är det ju. Men är om den kommer flytta härifrån. Precis, men det är ju det som är en team, jag tänkte att det var en team, teamwork, lite teamwork-uppdrag där vi helt enkelt ska få den här överleva. Det är ju en sån här hortensia. Precis. Ska ju vara bland det mest svårskötta man kan skaffa. Och det vill jag ju då tillägga att det gav han till mig som dödar kaktusar i vanlig ordning. Det är svårt att ha ihjäl en kaktus, men då kan det här bli utmanande. Precis. Så den här ska ju vi, det är vårt uppdrag, vi ska få den att överleva tillsammans. Mm. Den ska badas i hink en gång i veckan och den ska vattnas 3-4 gånger i veckan. Så ja, David, så här ser den ut nu. Kan du ju hålla alla uppdaterade hur den frodas vart efter det går. Vecka ut, vecka in. Lila är faktiskt min favoritfärg också. Ja. Så det var ett bra val. Det är lite lila där, ja. Du har ju väldigt snygga byxor alltså. Tack. Det är lite inne med rött. I ja, vår. Vi sa ju det förut. Ja. Det är årets färg, lite trendigt så här. Ja. David, har du införskaffat något rött och trendigt? Nej, dåligt med rött faktiskt. Det är det? Ja. Jag jobbar mycket i gråskala. Brunt, mörkblått och grått. Jag såg att, hade du nya sneakers eller hade du bara torkat av dem? Nej, de är nya faktiskt. De är nya? Ja. Vad var det för färg? Mörkblått. Mörkblått. Ja. Ja, men du tar ut svängarna tycker jag. Nu har jag en liten kandidat som kommer på besök alldeles strax, så att ja, vi kör så ryker. Mm. Hej då! Hej då vloggen! Just nu håller jag på att skriva en jobbeskrivning till Linda. Linda Magnusson Bergqvist. Som har gjort praktik hos oss och vi har ju hela tiden jobbat med Linda för att hon ska utvecklas och ta en roll ute i produktion och det vi gör nu är att vi ser ju att hon passar väldigt väldigt bra in både som kultur och som person, det har jag vetat jättelänge och det var därför jag ville att hon skulle komma tillbaka och göra sin andra praktikperiod här hos oss. Så det var jag redan 100% säker på. Men sen gäller det ju att hitta rätt roll i företaget och någonting vi har pratat om tidigare, det är ju hur svårt det är att hitta utvecklare. Och därför så kommer Linda gå in och börja avlasta Göran och ta saker från hans dagliga lista som ofta består av det som kommer in på supporten hos oss. Så att Göran kan istället utvecklas och få en roll som mer påminner om Martin och Antons roll som är frontend-utvecklare slash designer här hos oss. Då. Så det ska bli riktigt spännande. Jag ska presentera den här rollen för Linda imorgon. Vi ska ses på ditt frukostmöte. Får vi se hur hon tar emot det. David, är du beredd? Saturnus 07:30 imorgon. Pratade jag om det här förut? Vi håller på att titta lite grann på en rollbeskrivning. Du får använda det som är bäst. Jag tänkte, jag skulle uppdatera lite grann hur vi ligger till i förhållande till vår budget. Jag brukar göra det en gång varje månad och föregående vecka så var det ju första veckan i maj och då fakturerade vi allt arbete vi gjorde i april. Nu när allt är iväg här så ser vi att vi gjorde 750 000 i maj månad.
Det var en boom med ungefär 400 000 på det budgeterade 1 050 000 som vi hade den här månaden. Och en stor anledning till den här boomen, det är ju att vi har haft en långtidssjukskrivning. Det var mycket sjukfrånvaro generellt i april, och sen så hade vi bland annat också Carl som var iväg och investerade tidsmässigt ett par veckor i HubSpot Master Training och sådana delar, vilket vi medvetet gjorde. Det är en långtidsinvestering, så att vi tappar en hel del debiterbar tid den här månaden. Så det blev en 400 000 bort ifrån målet egentligen då. Och i mars missade vi med en hundring, så vi ligger ju totalt 500 000 efter nu i förhållande till vårt mål. Och ingen fara på taket, höll jag på att säga, men det jag menar är väl ingen fara på månen. Det här har vi vänt förut och det kommer vi att göra. Men vi behöver lägga de 500 000 kronorna utspritt på höstens månader. För att nu handlar det väldigt mycket om att hålla stumt och se till att vi gör en majbudget och att vi gör junibudget då. Så det jag tar med mig här när jag tittar, som är positivt, jag försöker alltid hitta saker som är positivt, det är ju att om vi tittar på de fyra första månaderna på det här året, så har vi faktiskt ökat omsättningen med 43% i förhållande till förra året. Och det tycker jag är jättetillfredsställande att se. Och det brukar jag prata om ofta. Att tänk på att när du tittar på företagets utveckling, att du jämför år till år och inte bara tittar från en månad till en annan. Så att 43% tillväxt de fyra första månaderna. Det är good. Det är good, måste jag säga. Men ja, inte crisp, men det är good. Och en annan sak som jag har gjort också då, det är att jag börjar jobba med värdegrunden. Jag har ju pratat om det här värdegrundsarbetet och medarbetarhjulet som numera hänger på väggen. Det jag lanserade nu den här veckan var att i det här medarbetarhjulet så finns det ju egentligen 6 tårtbitar, och David håller just nu på och driver en kampanj i sociala medier och där han lägger fram de här budorden. Vi har ju det är 6 tårtbitar i medarbetarhjulet och det blir ju 18 budord totalt. Så den här veckan lanserade vi temavecka, så vi ska börja jobba med varje sån här tårtbit i det här medarbetarhjulet. Och den här veckan så fokuserar vi på kundfokus. Så det är 3 stycken budord som vi ska lägga extra vikt på den här veckan. Och det fungerar så att nästa måndag, då ska var och en presentera antingen någonting de har gjort själva, någon handling, någon prestation som matchar de här 3 budorden då. Eller så ska de lyfta fram en kollega som har levererat på ett av de här budorden då. Detta gör jag ju då för att hela tiden få det här medarbetarhjulet att leva. För att ja, jag har sagt det förut, bara ha lite, ska man säga, värdeord eller bara ha ett medarbetarhjul hängandes på väggen, det kommer inte skapa några resultat. Man behöver leva företagets värderingar. Det är så man bygger företagskultur. Ja, tack för att du tittar. Det var Månresan, avsnitt 101. Tack. David, nu är du beredd. Saturnus 07:30 imorgon. Är du beredd, David? Yes. David är beredd.
Jag hör inte dig, de måste ju svara. Ja. Jag är så fokuserad. Exakt. Va? Jag glömmer bort att prata. Exakt. Du utgår liksom... Dina sinnen, de har liksom utvecklats. Du började... Ditt ena sinne, det är liksom fokus och skärpan som är på kameran. Det ersätter din hörsel. Precis.